There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, when the world she can get what she came for. She's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiven. Kör vi väl då. God morgon Conny. God morgon Carl. Ja, fantastiska tider det här. Det är som en saga alltihopa. Det är så fantastiskt, ja. Jaha, igår så hade jag lite samtal med en herr Ulf Beierstrand, och det kan man säga, det väckte blandade känslor, men det var väldigt få egentligen, inte så många alls, alltså inte ens en handfull, men som var, de var ju mer negativa alltså sådär, men ja, vad ska man säga egentligen? Ja, alltså jag kan ju bara utgå från mig själv som vanligt naturligtvis, och vad jag vill säga var att jag tyckte det var väldigt, väldigt bra. Ja, lite grann så, va? De verkar ju faktiskt vara... Den här publiken som tittade på det där och de som har kommenterat nu, har fått mycket mess och sådär. De verkar ju ha på något vis, det är lite lättnad över det där faktiskt. Och ja, det är väl så att de ska väl med, va? Är det inte så? Helst, ja. Absolut. Jag menar, ju fler människor vi får med oss,
desto bättre för alla naturligtvis. Det kan liksom inte ens vara på något annat sätt. Men alltså, vi ska ju helst försöka undvika och springa runt och göra folk till fiender med flit. Ja, så är det. Och visa de tecken på att liksom hålla sig till fakta och hänga med. Så de är då det är ju inte läge liksom att sätta igång och mosa dem eller någonting. Nej, inte riktigt. Absolut inte. Vad fan tjänar på att... Man kan väl säga som så här. Ett stort problem idag är just liksom att folk som ställer sig upp och säger andra saker än officiella, de blir mosade. Ska vi fortsätta i de spåren då? Ska vi bli det vi motverkar? Det tycker jag låter helt jävla jävla. Ja, det tycker jag också låter lite tråkigt. Det tänker jag försöka undvika. Jag minns för länge sedan där. Och, ja, med nazistkramen på Tyska torget. Jag kommer ihåg det, ja. I Norrköping, ja, då blev jag ju utsparkad av Beijerstrands kollega, eller före detta kollega kanske, jag vet inte. Bosse Jonsson, Bo Jonsson Grip. Bosse Dus, Bo Jonsson Grip. Ja. Ja, jag kommer ihåg det, för det där var innan vi träffades, men jag hade ju hittat det på nätet att följa, så jag kommer ihåg den här nazistkramen och du utsparkade och jag satt där hemma och bara gåpskrattade och tänkte, är det ingen jävel som fattar vad fan han gör, eller? Men jag blev helt förvånad, alltså, jag tänkte, vad fan? Ja. Nej, det är svårt det där, alltså, för många, faktiskt. Och som sagt, förlåtelsen ska ges till den som uppriktigt söker den också. Så är det också i det här. Ja, alltså kan man inte ge förlåtelse, vad gör det en själv till för människa? Ja, jag vet inte. Men är det sagt så fine, det finns saker som är oerhört svåra för men naturligtvis är det. Men det är som vanligt, det finns bara en egentlig fiende, det är du själv. Du måste komma över dig själv. Ja. Ska vi börja med din lilla text där från 9 augusti 22? Kan du vara snäll och läsa upp den för mig? Det kan vi göra, så ska jag läsa den, ska vi se. Jag skrev så här då. Vems ansvar är det att lära dig ett språk du vill förstå och kunna kommunicera på? Ansvaret för förståelse är och förblir individen, så att hävda annat främjar inte utvecklingen på något sätt. Det finns en anledning till att så få sjuåringar börjar på gymnasiet, och dessutom är det knappast upp till eleven att tala om för läraren hur och eller vad som ska läras ut. Om nu ens den av eleven utsedde läraren anser sig själv vara en lärare eller inte, vilket kanske kan vara en detalj värd att notera i det hela. Ja. Men bara för att man ser någon som är lärare, det är inte säkert att de gör det själva. Och de har faktiskt förtus. Rätt till det, va? De har tolkningsföreträde. Ja, det har de. Och vidare så skriver jag då att upplysa är inte att lära ut. Och de fria är en upplysningsrörelse. Lärandet är utav upp till individen själv att ta ansvar för, helt enkelt. Som en gammal grek säger, så sagt någon gång för 1000+ år sedan liksom. Jag kan inte lära någon något utan bara få dem att börja tänka. Det är ju lite grann så. Det är lite grann så. Och sen kommer man ju också till det här då att som individ så har du relationer med allt och alla, va? Du har inte en relation med allt på det sättet, du har enskilda, och alla relationer är tvåvägar. Och du kan bara ha ansvar för din egen halva av relationen. Det är omöjligt att försöka ens ta ansvar för, eller det är inte omöjligt att försöka ta ansvar för andras, men det ingen bra stig oftast. Det är bättre att ta ansvar för sig själv, sitt eget beteende, sin egen förståelse, och sen för andra är vad de vill liksom. Ja, men för man ska ha en, ja, för man ska ha en så jävligt klart för sig. Ingenting vad andra människor säger och gör beror på en själv. Ingenting. För hade det varit som så att det berodde på en själv, då hade man fått exakt samma respons från alla människor. Det får man inte. Det här är, nej, det är som vanligt, alltså man kommer till det. Det är inte kärnfysik när man bara funderar på det. Nej, men det är inga jättekomplicerande resonemang. Nej. Och med det så tror jag vi gör så här att vi säger att vi skriver den 9 augusti 2023, och det är ett speciellt datum. 10 dagar framåt nu, 10 dagar framåt. Så händer det grejer.
Ja, annars vet det fan. Det är inte nu så vet jag inte mer. Och mycket kommer naturligtvis att ske i dolda. Ja. För det är inte så att det tar slut sen och sen blev alla snälla, så är det inte. Ingenting tar slut för individen förrän den dör. Ja, hur som helst alltså. Det är piglördag tror jag. Det är piglördag och det är dags för ett onsdagsmys. Och som vanligt ska ni ha det allra största av tack för att ni är med på den här resan och gör det ni gör. Det är det som ni själva märker, den här dynamiken. Och det är också en del av det här med gruppdynamiska utvecklingsprocesser. Alltså hur individer interagerar med varandra efterhand som så att säga de här informella strukturerna utvecklas. Det där är lite viktigt att tänka på faktiskt i både på kort och lång sikt kan man säga. Jag vill hålla med om det. Det är faktiskt mycket mer centralt än vad många tror. För trots allt så måste man ta avstamp även där någonstans. Då är det bra med att man vill nog ha ett samhälle. Det är nog bra. Man kan ta det som tryggt liksom, att man vill ha det. Man vill inte vara själv kvar med alla jordens tillgångar. Verkar tråkigt. Verkar jävligt segt. Ja, alltså. Ja, absolut. Det måste jag säga. Alltså. Mm. Och som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det största av tack för att ni följer telegramtjänsterna. Och som alltid så förs den här kampen, informationskriget på en rad olika slagfält, en rad olika dimensioner utan att för den skulle börja prata om nej, det är helt okej ord alltså, utan för den skulle gå in på mer fluffiga saker. Absolut. Ja, men sådär var lite grann, och det handlar ju till stora delar om att förstå då de här processerna lite grann och förstå storheter som var det moderna kriget är, vilka parametrar som styr, vilka som så att säga är uttryck för den reala makten egentligen. Vad är det för verktyg i det här som används? Och jag tror någonstans att vi har kommit en bra bit på väg. Ja. Och det å sin sida då ur det här gruppdynamiska utvecklingsperspektivet gör ju då att vi måste ju hela tiden försöka komma framåt som befolkning, och det innebär att varje individ ska försöka utveckla sig, och det innebär att det blir ju som förskjutningar i olika former då i det här. Ja, det är klart det blir, eftersom alla är liksom på olika nivåer och sånt där. Ja, det är nivåer. Så är det. Så är det. Det kan liksom inte ens vara på något annat sätt. Nej. Och sen kommer vi tillbaka till det här eviga då med vad är det för någonting vi ser omkring oss? Vad är det vi befinner oss i för någonting? Har vi någon regering ens i det här landet? Vem är det som är statsminister? Vad är det där för någonting? Varför har ingen sagt något? Varför kritiserar ingen globalismen på det sättet? Ja, klart att Kasselstrand har ju börjat nu, men Kasselstrand börjar. Ja. Okej. Okay. Ja, jag har missat det faktiskt. Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Ja, det är lite vimligt där liksom. Så det är lite polsk riksdag nästan i skallen på den verkar det som. Ja. Och på tal om Polen då, så medger man från polsk sida att det är ännu värre att vara allierad till USA än att vara deras fiende, påstår man nu. Och jag vet inte vad man ska liksom säga egentligen när sånt här kommer. För att, med vänner som sådana så behöver man inga fiender. Nej, men frågan är ju någonstans om de har glömt det här med syndafloden. Det tror inte det tror jag. Jag tror inte den sida som motverkar den djupa staten riktigt har glömt det här heller alltså. Nej, det tror inte jag. Så när de slår ihop sig då med
ja, Litauen. Det är hon tokkärringen, ja, där. Ja. Och börja prata om ja, anspråk på ukrainskt område. Ja, dessutom ska de samarbeta utanför ramen om NATO, ja, trots att de bägge är NATO-medlemmar. Ja, jag vet inte. Alltså optiken, ordet som liksom poppar upp i skallen. Det här ser ju ut som det gör. Ja, men det känns ju lite som att Douglas MacGregor har liksom har tagit upp, plockat upp det där lite grann. Ja, nu har jag lyssnat på honom i år. Nej, han hade ju twittrat om det där till och med ju. Ja, så det verkar ju ligga lite i tiden det där. Ja, sen verkar det ju någonstans då som att ett case som är ju liksom lite sådär muntergöksartat, va, det är ju det att den här militära upptrappningen som är i vardande nu, den verkar ju precis komma parallellt med att någon har släckt in en skiftnyckel i Biden-maskineriet alltså. Så kan man säga. Stor jävla skiftnyckel. Och då ska du veta att skiftnyckeln är en svensk uppfinning. Jaha. Det säger så. Det var som det där med fotbollen. Jag hade vissa synpunkter på det också. Donald Trump där ju. Symboliken där. Fullvärdig symbolik liksom. Men, han använde ju ett ganska ovanligt ord för symbolik. Jag var tvungen att kolla upp det. De har ju det symbolik, heter det på engelska. Ja. Det är ordet. Ja. Han har kanske inte valt orden med omsorg, vet man ju inte. Det tror jag inte, han är för dum och orange för det. Han ja, men liksom så kan det vara. Så kan det absolut vara. Alltså. Men det kan man inte vara så säker på sådär bara. Kan man inte. Och och samtidigt som vi har det här då, så att säga, på mikronivå då i det här med gruppdynamiken och så vidare. Men det kommer gå till sig såklart. Det är bara att det ska stötas och blötas lite. Det som är rätt, det är ju rätt. Alltså, det är inte fel för den sakens skull. Liksom. Nej. Så det kommer att bli som det ska. Och man kommer få acceptera det att alla som är dumma kommer inte bli snälla på en gång. Och man kan liksom inte låsa in dem på Gitmo för den saken. Nej, och man får också acceptera att alla man tycker ska ha både det ena och det andra kanske inte får det. Och fan, då är det väl så då. Men jag tänker att springa runt och vara en hemgirig jävel och liksom gå runt och sura för att andra inte får vad du tycker de ska ha. Nej. Fritt val naturligtvis liksom. Men ja. Jag är inte så intresserad av att springa runt och det känns som ett dåligt känslotillstånd. Det verkar ju konstigt alltså. Ja. Ja, nej, ja. Ja. Och Ukraina-frågan, det verkar ju liksom... Nu verkar det som de håller liv i den med jag vet inte vad, alltså. Nu är det sån där Weekend with Bernie här, alltså när liket de släpar runt på, alltså. Det finns ju två stycken då, eller det är två stycken överste löjtnanter på Försvarshögskolan som framhärdar, liksom. Ja. Och jag vet inte vad det beror på, alltså, men ja. Ja, och det är inte något positivt i alla fall. Nej. Och när det är man undrar liksom hur fan de kan hålla igång det liket där borta. Ja, det är konstigt. Ja. Och samtidigt som den här utvecklingen sker i USA då. Mm. Och då kan man ju tycka då, liksom, men vad är det som ska hända då? Ja, man kan ju säga att det måste bli ett verkligt antiklimax. Så har man eftersträvat det här med att befolkningsmässigt stöd för militär intervention, så är det nog svårt att hitta ett mer effektivt sätt att få med sig folket på än att trappa upp till en stor militär konflikt av... Ja, global omfattning rent utav och sen hota med att ha Kamala Harris som överbefälhavare. Nu blir jag fan lite svettig på ryggen, kände jag faktiskt. Det är tur att man förstår att det är riggat. Här är när hon tar det värsta galna skrattet där och hon är överbefälhavare. Ja, visst. Kackelhuggen. Nej, fy fan.
Ja, ja, men det kanske det, är alltså, men, alltså, det är ju ändå en bedrift att vara mer impopulär än presidenten för tillfället. Ja, faktiskt. Det måste jag ju säga. Och hon har ju ingen demens att hunna på det sättet. Det är jättekonstigt. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Och den här soppan med Eriksson. Jag vet inte. Det känns ju som att vi har vi... Har du några nya vinklar på den idag så här från i måndags? Nej, det har jag faktiskt inte direkt. Jag har inte haft nya vinklar på Eriksson sen, jag vet inte, 2014 typ. Ja, men det börjar ju bli en stund nu helt enkelt. Ja, det måste man ju säga. Alltså. Även Börje verkar ju svårt att hitta nya vinklar. Och ja, ja och faktiskt. Det verkar gå lite sekt helt enkelt. Ja. Ja. Och polackerna och litauerna då funderar på att sätta ihop någon sorts intervention i Ukraina utanför NATOs hängd eller ömma famn då. Och ja, han tycker det är absurt. Ja, det är ju mer än absurt liksom. Nu är jag med i NATO, nu är jag i och för sig fortfarande med i NATO, men jag gör saker oberoende av NATO. Det där är ju konstigt, alltså det här med att vad händer om de två NATO-länder börjar kriga med varandra? Bra fråga. Vi fick ju nästan reda på det när de erbjöd Erdogan Grekland då för något. Ja. Ja, men Erdogan svarade ju inte det, konstigt nog. Nej. Det är ju jättekonstigt. Ja, det är det. Absolut. Okay. Och som sagt, tänk att jag ställde upp på Nordfront-intervju en gång också. Ja, jag gjorde det. Jag kommer ihåg. Och det är för att säga, det är inte en av de sämsta intervjuer vi har hört med det här. Och jag måste ge cred åt Nordfront att de släppte hela jävla intervjun utan tillstymmelse till klipp. Alltså, det ska de ha cred för. Ja. Jag menar, du såg deras ideologi ganska rejält med fotknölarna. Ja. På dagligt och bredvid sätt, men ändå. Ja. Men som sagt, de skickar ju, jag vet inte om de fortfarande ligger kvar på det här, men det gör de säkert. Ja. Men man behöver inte lyssna på den, för du såg samma sak det som du såg igår typ, liksom. Ja. Ja. Fakta är ju ändå fakta. Ja. Och resonemangen är ju grundläggande liksom. Ja. Ja, men faktiskt. Det är ju lite grann så. Och idag sommarpratar då den här getostgurun där, va? Är det inte det idag? Eller var det igår? Det vet jag faktiskt inte, men okej, jag ser det. Ja. Att getosten ska tydligen sommarbråta. Det tänker jag låta bli att lyssna på. Ja, det är... Ja, nej, jag lägger inte 5 millisekunder på... Nej. Nej, det, faktiskt. Alltså, det verkar, det känns som att det är mycket som får liksom stå tillbaka nu. Det är liksom utagerat. Man vet att vad svenska medier är. Man vet att de är tvungna att spela det här spelet. Man vet att, eller vi vet ska jag säga, att den amerikanska militären är på banan i det här nu. Och vi vet att den amerikanska militären har en befälhavare. En överbefälhavare. Till och med det, ja. Och sen det är ju så, jag menar, så här långt gång, det är ju ganska praktiskt när just när det gäller liksom, ska man lägga tid på det eller inte? Ja, men när de släpar fram de här gamla som har hängt med i evighet i sin, nej, de var inte värda att lyssna på då, och de är inte värda att lyssna på nu heller. Nej. Men med det sagt så, ja, det är upp till personen, det är enskilda individer liksom. Ja, det är mycket alltså. Och vet du vad, alltså, gamla fina Jenny där, alltså, Granholm, USAs USAs energiminister, hon med fingrarna i kakburken liksom. Hon som är släkt med Moddans man. Ja, just det, hon mutade av kineserna och det där. Det var hon ju det också. Hon ringde ju dessutom här de sist till kineserna och frågade innan de skulle... Ja. Släppa loss lite energiresurser där borta i USA. Ja, och inte nog med det förstår du, hennes det där bolaget. Hon har bolag. Ja, bolag med ABB. Allvarligt. Ja. Det visste jag faktiskt inte. Ja, men det är klart batterier till helbussar.
Som sagt, det är klart hon har. Hur fan skulle annars se ut så här? Ja. Det finns ju på YouTube på svenska. Så det, ja. Ja, men såklart liksom. Ja, nej, men såklart. Ja. Och ja, som sagt. Och samtidigt som det händer då så hittar vi faktiskt Lucara Diamond, LUC alltså. Mm. Ja, det är ju inte dåligt. Det är ju ett Lundinbolag som har utvunnit en ny jättediamant i Karovegruvan i Botswana. Diamanten uppges vara på över 1080,1 karat. Mm. Ja. Den uppges vara på över 1080,1 karat. Mm. Liksom, alltså det där är ju ett mått som man tycker liksom... Det är en vikt alltså. Så här stor är den. Ja. Whatever. Mm. Och det här med diamanter. Det var länge sedan det, ja. Men som sagt, är det inte lite tulpanvarning på det där tror du? Jo. Oh, ja. Kraftigt va? Hyfsat gärna kraftigt så ja. Fast ja, det har ju varit längre än vad tulpanmarknaden gjorde. Mm, det har det ju gjort. Ja. Men det beror ju på att någon har suttit på diamanterna. Ryssarna har ju tillräckligt med diamanter för att sabotera den marknaden för tid och evighet. Mm, men man gör det inte. Den igen. Och tekniken har gått framåt så vi kan skapa liksom. Ja. Ja, men alla diamanter som behövs för industri och sånt där, det kan vi skapa själva. Ja. Lucara Diamond, undrar vad det är för några som jobbar i de här gruvorna, vad tror du? Jag tror de är korta. Korta är de i alla fall. Mm. Men jag tror inte de är dvärgar. Nej, det är inte jävla. Vem? Ja, nej, det vet man ju aldrig. Alltså, kan det vara så att det har någonting med utvinningskoncessioner och mänskliga rättigheter och krig och sånt, jag tror det. Ja, visst. Det skulle man behöva fråga Carl Bildt egentligen om man skulle få ett svar på det. Ja, faktiskt. Han kanske vet. Han verkar ha koll. Ja, han kanske vet lite om det där. Faktiskt. Det är väl något att fråga någon om. Ja, trist historia. Mm. För dem. Det tycker jag. Ja, absolut. Ja. Och de här åtalen i USA, de verkar ju jättekonstiga tycker jag. Verkligen märkliga hela tiden. Och är det inte åklagaren som är underlig så, ja, jag vet inte, så är det en massa saker som verkar gälla dem själva egentligen, som de vill sätta dit Donald Trump för någonting de har gjort själva, är väl liksom den övergripande bilden hela tiden. Mm. Och man får nästan en känsla av att allting är arrangerat för det ska kunna spelas ut. Faktiskt. Jag har varit inne på det några gånger här. Ja, vi har ju varit. Vi har ju snart tjatat om den här hon som jobbar på amerikanska försvarsdepartementet där. Vi har ju pratat om henne i en vecka nu här och ja, konstigt. Och den här Jack Smith, åklagaren då, den kanske mest korrupta åklagaren i hela USA. Han är känd för det alltså. Men varför tar man en sån? För att man vill bli fälld. Så måste det vara. Ja, det där är konstigt alltså. Ja, det skulle ju kunna vara en optisk exponering som skulle det behöver inte vara, jag vet inte. Kanske djupa staten vinner helt enkelt. Ja, de kanske vinner hela det här kriget. Ja, kan vara så. Sopar hem det här nu liksom. Ja. Låser in Donald för tid och evighet. Mm. Ja, det där är ju lite tråkig historia. Och Donald Trump, han säger att jag visar mina bevis och visar ni era och så får vi se vem som vinner. Ja. Well, det där påminner om någonting som någon har sagt någon gång liksom, i stil med att ja, fakta är ju fakta. Liksom. Och sen får man ju tycka vad man vill. Men, 2+2 är 4 och sen får du tycka precis vad fan du vill. Ja, det där är konstigt alltså. Ja, det är så där. Lite speciellt alltså. Och den här hela arvet efter Gunnar och Alva Myrdal, det verkar ju liksom vittra sönder, erodera, bli pulver. Ja. På något vis. Tack och lov.
Ja, intressant. Men det ska inte få vittra och bli pulveriserad innan folk ser det för det är. Man kan säga att det är innan folk ser det för det är som det vittrar och blir sönder. Så är det också, ja. Så är det också. Ja. Ja, mycket speciellt. Alltså. Men det, jag såg något igår, men ja, det här med Planned Parenthood och Sanger och sånt, det börjar komma bort i USA nu. Då. Ja, faktiskt. Mm. Det började och när, ja, och när det väl började så, ja, men då ska vi nog kunna leda honom vidare. Ja, ja då. Ja, ska nog kunna köra ut upplysning för ledning. Ja, konstigt. Och i USA börjar faktiskt folk ställa frågan, hur kommer det sig att familjen Biden har tagit emot så stora muter från flera länder, eller så stora belopp rättare sagt, ska vi säga. Ja, mm. Det verkar konstigt. De kan ju ingenting sådär. Och, märkligt. Nej. Ja. Vad är det, konsultarvoden för vad då liksom? Ja. Jag vet inte. De är länge på. Alltså, teorierna där borta går ju på att det är ett brand som har sålts in helt enkelt. Ja. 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 Ja, jag vet inte. Det är konstigt. Men det här är ju liksom någonting som... Det kan ju inte ta hur lång tid som helst. Nej, kan det inte. Nej. Och man kan ju säga, när det väl sätter fart på riktigt alltså, eller så här så... Då kommer det gå oerhört fort faktiskt. Ja. Kommer det göra. Men sen är ju allt det där med hur fort skenen går. Det här är ju relativt nätt ändå liksom. Mm. Så. Ja. Så jag vet inte vad man säger. Men vi kan nog räkna med lite dramatik i alla fall vad det lider. Det tror jag. Ja. Det är ju väldigt speciella tider tycker jag faktiskt. Det ser jag inte emot. Ja. Jag har aldrig upplevt något liknande faktiskt. Ja. Nej, det här är märkligt hur spelet spelas alltså och hur sakta det måste gå för att inte det här ska liksom skapa bara dissonans alltså. Mm. Faktiskt. Det är väl den hårdaste biten för en annan. Ja, det går lite långsamt. Fast jag tyckte det var trevligt igår med responsen på det här samtalet med Bejerstrand. Och jag, i den mån folk inte förstod vad jag sa, så var det så att det här med valintegritet det var viktigt alltså. Det vill säga att ingen fuskar med valen. Och just nu så kan vi nog inte räkna med att det går att göra något sånt alls, eftersom vi inte har någon kontroll på vår egen telekominfrastruktur och så vidare. Och dessutom så att säga, delar av den här valintegriteten är naturligtvis... Ja, transparens och spårbarhet i det här. Det vill säga, man kan inte ha valhemlighet. Alltså, man kan säga så här, det är lika bra att införa knapptryckning nu som att fortsätta med blanka valsedlar och tro att det inte förekommer fusk på grund av det. Visst, så kan man absolut uttrycka. Ja. Jag förstår inte ens varför det är en fråga. Seriöst talat, Anna, vad då? Det viktigaste med allting är att ingen jävel får reda på vad jag röstade på. Vad fan? Ja. Jaha. Vad fan ska du rösta för då? Överhuvudtaget. Om det är det allra viktigaste. Om det är det allra viktigaste. Varför har vi val? Ja, exakt. Ja, det är så, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är så jävla hjärndött så... Ja, det där är konstigt alltså. Mycket, mycket märkligt det där. Det där mycket har de lyckats trycka in i skallen på. Ja, folk. Faktiskt ja, alltså. Man tror inte det är möjligt, men det är det. Ja. Det viktigaste av allt är att ingen får reda på vad man röstar på. Om man ingen vet vem som röstar på vad, så är det fan ingen som vet vem som är inne. Det är skitsvårt att förstå. Ah, ja. Och det var ju samma med, det var du inne på med Bergestrand där igår ju, med ekonomin här och transparensekonomi. Mm. Och jag menar, det där är ett argument vi har kört många gånger liksom. Så om inte du vill ha en transparent ekonomi, så ska du fan inte peka finger på Wallenberg för att de inte vill ha det. Vad är skillnaden på er? Ni vill bägge dölja er ekonomi, varför då? Ja. Det är också en sån här sak som man liksom blir liksom, vad fan, varför är det ens en fråga? Ja, det är jättekonstigt. Ja, jag har svårt att förstå det alltså. Ja.
Men fint. Det där är liksom märkligt. Ja, det. Och jag kan förstå det som så liksom, för säg liksom att du, för det blir också, om du har ett helt transparent ekonomiskt system där alla transaktioner kan synas i det till, men då kan ingen hålla på och dela med olagliga saker. Ingen kan köpa barnpar, ingen kan köpa knark liksom och sådär. Nej. Och då förstår jag de som köper liksom barnpar eller knark, det förstår man att de inte vill ha en transparent ekonomi. Det förstår jag mycket väl. Ja. Man måste också fråga sig då liksom, om en barnpar, ska det verkligen vara olagligt? Ja, det tycker jag nog faktiskt skadar folk. Men det är de som köper lite knark, då liksom, ska det vara olagligt? Vem fan skadar dem genom att göra det? Va? Sig själva? Ja. På sin höjd? Ja, visst. Och möjligtvis om de blir helt jävla skogstokiga och går ut och går bärsarkan. Men ja, vad det är. Ja. Men man ska också ha klart för sig i så fall, för varje dålig droghistoria som hörs, så finns det ju hur många bra som helst, men de får aldrig höra, för eftersom det är olagligt. Mm. Så är det ju. Och med det sagt, så jag sitter där och programmerar så att man ska hålla på och tro. Det är inte poängen. Så. Mm. Det är ju resonemang om transparent ekonomi. Vad är det du vill dölja och varför? Ja. Som jag sa tidigt i det här, det finns en motståndare i detta. Det är inte jag. Det är vi själva, i oss själva, mot oss själva. Var finns motståndet mot verkligheten inne i varje enskild individ? Det här är inte heller så jättesvårt alls. Nej, det är rätt så. Det är där motståndet finns. Enkla resonemang. Och man kan ju liksom bli lite förvånad över då, och ja, över det här att de framhärdar liksom i de här, så att säga, billiga delarna av kulisserna. Och jag, det ska jag väl ge Beijersand också igår. Han var väl inte så våldsamt framhärdande med att få hålla på med knapptryckning på det viset. Alltså, men för formernas skull får man väl anta att han var väl tvungen så där kanske lite grann. Mm. Men någonstans så är det ju obestridligen så att har man en valhemlighet, då finns det ingen valintegritet. Nej, så är det ju. Har du hemligheter i valet, så har du också möjligheten att fuska. Ja. That's it. Mm-hmm. Och anledningen till att ska ge den möjligheten, den må ju vara hur fånigt motiverad som helst tydligen. Det gör ingenting. Kan så då. Ja. Tyvärr. Ja. Nej, jag tror att det är dags för lite Kamala Harris som resident. Och ja, vad ska vi gissa på att Polen och Litauen agerar nu här och höjer nivån lite grann helt enkelt. Det har de nog göra. Det känns som ett bra case alltså. Mm. Och då blir det ju inte så skitseriöst med Supreme Commander Kamala liksom. Till skillnad från förut menar du med Supreme Commander under Liz Muslin. Nej, fan, jag vet det. Det är inte lätt nu att vara speedy och dryg. Och nej, men eller hur? Nej. Eller hur, alltså. Det är fan, det blir svårare och svårare ju mer korkat det blir. Det blir bara mer och mer elitiskt. Ja. Du, den här andra sonen till Thailands kung återvänder helt, Överraskande efter 27 år där. Mm. Mm. Liksom värd att läsa när jag tog slutet på den här artikeln var på något vis. Men, och då tänkte jag så här att den konstitutionella grunden då, eller vad ska jag kalla det för det då? Mm. Vi har ju ingen konstitution. Men en monarki är ju monarki där. Mm. Och det kan ju möjligtvis vara så här att han har jobbat på advokatbyrån där. Figuren. Det, ja. Jag har inte läst artikeln. Så... Men jag vet inte. Går du att ta det där inifrån där kanske? Man kan väl säga som så, får du chansen att göra det. Finns det något bättre sätt än att ta det? Man tar och sätter dit en liten kung helt enkelt. Mm. Ja, då behöver man ju inte göra om. Då får man ju lite tid på sig. Det är bara att köra vidare på det som gäller och sen fattar kungen besluten helt enkelt. Mm. Det är lite continuity of government. Det kan man nästan säga. Ja, på ett annat sätt bara. Mm. Eller hur? Men det är en variant på samma tema. Modus operandi. Ja,
Så. Ja. Faktiskt, ja. Mm. Ja. Ja, vi får se vad som händer. Och de är ju hyfsat royalistiska. Ja, det är ju det jag tänkte på. Det kanske annars skulle det kanske smyga sig lite grann det där med ordning och reda. Ja, det är ju därför liksom. Det är ju en lämplig väg att ta det här, för de är ju hyfsat jävla royalistiska. Ja. Och jag ska inte påstå att jag känner alla thailändare i hela världen, för det är jag absolut inte. Men jag har både seglat med thailändare och vi har flera thailändska tatuerare i Sverige. Jag har haft väldigt, väldigt duktiga människor överlag de där, rent på det de gör liksom. Ja, ja. Och både sjömän och tatuerarna och trevliga. Ja. Men som sagt, de är ju inte mindre materialistiska än svenskarna, om man säger som så. Och så de gillar också jävla bling-bling och pengar och så är det också. Mm. Trots sin buddhistiska kultur liksom. En grupp franska senatorer skrev ett öppet brev till Macron om misslyckande i Frankrikes samarbete med Afrika. De tror att franska Afrika håller på att bli den ryska militära och kinesiska ekonomiska zonen istället. Och vad ska man säga? Jag tycker alltså vad misslyckandet i Frankrikes samarbete med Afrika, när han samarbetade Frankrike eller vilken jävla kolonialmakt som helst med andra länder. Ja. Ord är viktiga faktiskt. Ja. Så är det. Det är ju tyckleri utan dess lik. Ja, men det kan man säga. Ja. Och imorgon ska jag köra en sväng med Ekholmskan igen och vi ska prata om lite om fiberriktningar, och hon har lagt upp en illusorisk bild där, då ser man fibersträckningarna där, längdriktningarna alltså på dem, hur de varierar, och där måste man tänka på det där, åt det hållet så att säga, den riktningen som muskeln kan röra sig alltså. Mm. Ja, och så sitter det då sådana där på olika sidor om leden då, sådana där muskler alltså. Mm. Oh. Ta det med Anna imorgon. Ja. Ja, men så alltså. Ja. Jo, nej, alltså jag säger att alltså, det där är, jag säger det igen, det där är jätteintressant och det är jätteviktigt, men jag kommer aldrig bli den som för diskussionen. Jag kommer bara lyssna på sånt. Ja. Ja, Martin har tagit upp den adoptionsskandalen aktualiseras i Chile med koppling till Sverige. Det där har ju varit i ropet under lång tid alltså. Så skickar man dit den här Oskar Stenström då, som ambassadör. Efter att ha varit utrikesminister, Ann Linde, statssekreterare. Det verkar konstigt alltså. Sverige har fingrarna i överallt i det här. Ja, han fick åka ner där och röja upp tydligen då. Sen fick han åka en annanstans och då fick hans fru över istället. Då fick han 3 månaders anställning. Som, i och med att det var så kort så behövde de inte lägga ut det då. Liksom, utan de fick det direkt. Så där det var som någon statsvetare här i Sverige skrev i en kommentar till det. Ibland har UD en jävla tur. Och liksom, det var ju internatskolor för barnen som vi betalade också. Jag vet, Cornelia tog upp det igår också. Jag lyssnade på Cornelia, jag lyssnade på Martin, jag lyssnade på dig. Jag lyssnade, fan vad mycket lyssnande. Oj, vad duktig. Ja, det är jag. Ja. Det var bra att du noterade. Det känns fint. Flera högt uppsatta diplomatkällor med kännedom om läget på slagfältet i Ukraina bedömer nu att utsikterna för den ukrainska motoffensiven blir allt sämre. Det rapporterar i den höga kyrkan CNN alltså. Kommer verkligheten i kapp dem? Nej, det vet jag inte. Att det skulle göra verkliga framsteg som förändrar balansen i den här konflikten tror jag är extremt osannolikt, säger en källa till nyhetskanalen. Och den främsta utmaningen för de ukrainska soldaterna är att bryta genom Rysslands försvarslinjer i öst och syd, där stora mängder miner placerats ut och nätverk av skyttegravar formats. Styrkorna har redan lite stora förluster när de har försökt. Om de inte har kunnat göra fler genombrott under de senaste 8 veckorna, vad är sannolikheten att de plötsligt kommer att göra det nu när trupperna är uttröttade, säger en källa. Ja, jag vet inte. Konstigt. Ja.
Men som sagt, vad är det här för någonting då? Egentligen? Det är optik för världen att beskåda. Ja, det är ju och det. Och, vad, ja, och, vad som och det har varit en stor avväpningsoperation. Ja. Ja, men det, alltså det Ukraina-kriget har varit både det ena och det andra förmodligen. Mm. Alltså, jag är mycket tveksam till de, eller den information vi har fått till oss. Alltså, jag har väldigt svårt att se liksom att man skulle, visst det finns teater, alltså det gör det absolut. Alltså, mm. Men jag tror det är teater inom teatern i de här sammanhangen, alltså för att så att säga, ja, ge politisk trovärdighet helt enkelt. Ja. Och i och med att, och, ja, har man kommit till den slutsatsen, då kan man ju snabbt lida vidare till liksom att ja, men, då är ryssarna med på det här på något sätt. Liksom. Mm. Det är något större på gång ju. Det är något större på gång, ja. Ja. Det är ju så alltså. Och ja, på tal om stort, så då har jag nämnt det, men det börjar ju en hyfsat stor övning. Ja, faktiskt. De håller på till den 10 år. 18 där. Mm. Ja, du. I 22 tidszoner. Jag har ju tjatat om det där att in, ett par veckor in i augusti så kommer det hända en massa saker. Ja. Och det kan man säga, det är nu det alltså. Det är nu det. Mm. Den här veckan och nästa vecka. De blir nog hyfsat innehållsrika. Mm. Och sen börjar ju Sen börjar det på riktigt efter sen det. Sen börjar en övning till alltså. Det är väl den första den övningen också på riktigt sådär. Fullskaligt va? Ja. Kärnvapen. Krigsövning. Ja just det. Mm. Det var det. Ja, då kan man nog säga att det kommer bullas upp ordentligt. Det vore märkligt om inte. Ja. Det vore väldigt märkligt om inte. Eftersom det är hela poängen med detta. Det här ska bullas upp. Nu ska folk se. Nu ska folk upp på tå. Nu ska de fan fatta. Mm. Närmst är det ju. Ja. Ja. Och då blir det ju vi som... Det låter ju som det låter. Men vi som förstår mer om vad allmänhet förstår om de här sakerna. Så kan man ju absolut uttrycka det. Våran uppgift blir naturligtvis utavliga våg. Oerhört viktigt. Då kan man säga så här. Då ska vi inte köra över folk. Om de inte är rena, uppenbara troll, det är klart, de kan man bara skåsa på om man tycker det är värt. Men om man bedömer att någon har tillräckligt mycket skam i kroppen för att i alla fall inte göra bort sig eller jävlas över hövan med flit, alltså. Mm, mm, mm. Så får man göra ett val, alltså. Ja. Så länge du inte tror att de gör det med flit, utan att de är ärliga i sin... Mm. Några anser hur du nu uppfattar det, så då får man väl försöka. Ja, det är ju det, så att... Då är vi tillbaka igen som jag sa innan. Så här, det är en relation, alltså du kan bara ansvara för din egen del. Vem vill du vara? De här sakerna ligger ju alltså i tid på det sätt som de är lagda nu, alltså. Av en anledning. Det så är det också, alltså. Alldeles säkert, alltså. Ja, faktiskt. Och det var ju väldigt många som hörde av sig angående det här samtalet igår. Det var ju roligt att många uppskattade så där, och det var tråkigt att några uppfattade som att vi skulle bli klapptryckare allihopa. Men jag tror att om man tittar på det där och lyssnar efter lite och funderar lite, så klarnar nog bilden där. Faktiskt. Det hoppas jag verkligen. Ja. Jag har vissa problem att förstå hur man ens kan förstå det så. Ja. Faktiskt, det har jag. Ja. Ja. Jag ser. Som sagt. Sen kommer det lite roligt. Det har gått ett roligt inlägg här från Ulf Hagström om titanoxid. Ja. Titandioxid till och med. Uh-huh. Hur det kan vara tillåtet som hjälper. Nu vet inte jag riktigt, men tatueringsfärger. Ja.
pigmenten där, det vita pigmentet. Vad jag har fått, jag har ju liksom inte, det är ju många år sedan så jag forskar inte vidare i det så, utan jag tog det för vad man fick höra. Du tog det för nominellt värde helt. Ja, det kan man väl säga så. Och då var det sagt liksom att det finns bara ett enda vitt pigment. Och det är den här titandioxiden. Mm. Det finns inget annat. Och det fanns ju liksom överallt i mat och allting just för att det var ofarligt så sades det då. Så ja, det där är jättekonstigt. Mm. Men sedan de har alltså förbjudit det för att det inte går att utesluta hälsorisken. Nej, men jag menar, hur mycket det går inte att utesluta hälsorisken med vatten heller. Drick tillräckligt mycket på för kort tid så dör du. Men hur mycket jävla titanskruv sitter det i folk egentligen? Det är hur mycket som helst. Ja, och Och sen har vi inom piercingverksamheten som jag aldrig varit så intresserad av, så titanstål. Jag menar, är du nickelallergiker, allergiker? Titan. Ja. Titansmycken funkar. Tydligen vad jag har förstått liksom. Så. Ja. Jag misstänker att det där är en upptakt helt enkelt till all riktig skit som finns i. Jag tror inte att det. Nej, men det tror inte jag heller alltså. Nej. Utan det är en sikta vidare på något annat. Ja. Så det finns en hel del i det vi soppar i munnen och köper i affärerna som inte är nyttigt. Ja. Ja. Det är någonting som faktiskt har stör mig en hel del, att leva i ett samhälle när du går in i en affär för att köpa mat liksom, där ja, allting i stort sett inte nyttigt, för det finns ingenting, det är för fan, det finns mindre giftiga saker i djungeln typ. Det är konstigt då. Ja, det är lite märkligt alltså. Jo, vad jävla udda är det faktiskt. Ja. Man kan ju tycka liksom ett samhälle borde gå, alltså man ska inte behöva fundera när du går in i en affär för att handla mat om maten är farlig eller inte. Det är ju fan helt sinnessjukt. Ja, det säger ju lite om långt vi har kommit, eller det här samhället har kommit. Och att man då inte reagerar på att det här med valhemlighet är inte särskilt lämpligt. Anonymitet på nätet är inte heller särskilt lämpligt. Tycker jag inte. Nä. Vem vill vara anonym? Ja, inte den som vill väl i alla fall. Varför skulle han vilja vara anonym? Om du bara vill väl och gott, Anna, varför vill du dölja det? Nej. Igen, som sagt, vad man får fan ta och fundera och titta lite på sig själv. Det finns egentligen ingen annan att titta. Ja. Vet du vad? Att nu är det juli 23 så slogs rekordet som varmaste månaden i världen sedan mitten av 1800-talet. Jag tror jag säger som far. 1800-talet? Ja. Det var ju för fan det varmaste på 120 000 år. Ja, jag vet inte. Det har jag läst. Ja, det har jag. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Farmor sa ju någonting om det med centraliserade vädret i Norrköping, att vädret blir faktiskt sämre av det. Ja. Jag tror inte din farmor var så dum att hon menade det bokstavligen. Det vet jag att hon inte var, så det var inte det liksom. Ja. Hur som helst, slukhål och inställda tåg, stora störningar i spåren av ovädret Hans. Ja, förärligt alltså. Konstigt. Man ställer in alla tåg mellan Sundsvall och Stockholm resten av igår och trafikdygnet där. Ja, och det är fan, det är liksom. Jag såg ju bilderna på det utspårade. Ja, det var lite komiskt det där. Eller komiskt, det var det väl inte alls. Men det var lite märkligt det där alltså. Det var en tågförsening innan som gjorde att ett annat tåg inte passerade över den tiden. Det var jävligt konstigt. Ja. Så det kan bli. Ja, eller hur? Jättekonstigt helt enkelt. Ja. Och ja, Michael Flynn, han håller i med det här med vaccinen då. Ja. Och han vill gärna ha liksom, ja, vad ska jag säga? Det går ju att klassa som ett vapen då alltså. Gör det. Biologisk krigföring, inget nytt i mänsklig historia. Och det gör ju rakt av, som vi sa från början då. För det sa vi från allra första början. Om det här var ett
biologiskt vapen då, eller sådär som alla sa. Mm. Då måste den amerikanska militären agera. Oh, vi sa att de under inga omständigheter kan sitta passivt i förhållande till det angreppet på den amerikanska befolkningen. Nej, och då kan man vara helt säker på att, ja, så var det nog då. Så var det nog, ja. De satt inte passivt. Nej. Det tror jag faktiskt inte var nog. Nej. Och jag tror dessutom att det kommer att visa sig. Det tror jag också. Ja, det där kommer att visa sig. Ja, ja. Var så säker på det alltså. Och Olaf Scholz, han är under ökande pris att lämna över långdistansmissiler från Taurus till Ukraina. Tysklands socialdemokratiska parti är övertygad om att det nya vapnet kommer att hjälpa Ukrainas väpnade styrkor med motoffensiven. Och men håll masken nu, det ska föreställa seriös samhällsupplysning. Jaha, jag vet inte vad man ska säga. Nej, vi kan prata om Titanics, eller rättare sagt Olympics propellrar där, ja. Ja. Det där måste vara en AI-bild, va? Jag kan inte tänka mig att det är annat. Jag vet inte. Men det är inte det skitsamma alltså. Men Olympic har alltså en fyrbladig centerpropeller, så är det. Ja. Det har inte Titanic. Nej. Så vi får väl se vad det leder. De verkar komma tillbaka i alla fall av någon anledning. Ja. Och jag tror att de kommer tillbaka med Federal Reserve. Och jag tror de kommer tillbaka med krigsobligationer. Och fan och hans mormor. Försäkringsbedrägerier. Och Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Jag tror de kommer tillbaka med rasbiologin. Jag tror de kommer tillbaka med Margaret Sanger. Jag tror de kommer tillbaka med Harriman's Eugenics Congress i New York 1932 i augusti den 16-23. Och en massa sådana här prylar. Du kan fan de datumen alltså. Ja. Men jo visst, nej, jag håller med dig fullständigt. Ja. Du... Och när Oskar Stenström där som barnhandlar, handelsresan i barnhandel där, som Sverige höll sig med. Mm. Mm. Han som ska bli chef då för Wallenbergs stiftelserna. Ja. Tror du han vet någonting om själva insynsskyddet i och kontrollen av de här stiftelserna och hur det liksom funkar då vid eventuella då förvaltningsöverlåtelser av svensk förvaltning i förhållande till amerikansk law of war manuals då alltså. Eftersom du frågade vad jag tror, så får jag säga att jag tror faktiskt ingenting om det, men jag kan säga som så här, jag hoppas för hans egen skull att han gör det. Ja. Det kan man ju säga. Det kan man säga. Och, jag tror i alla fall, för du skriver också vem är militär och vem är inte militär. Ja. Jakob är väl militär i alla fall? Nja, det var ju det. Med det. Det var ju det. Med han håller på något bröllop. Ja, men det var ju det han var, Conny. Just det. Det är ju det liksom. Man hamnar ju liksom i olika målgrupper i de här sammanhangen. I förhållande till den här amerikanska krigslagstiftningen. Mm-hmm. Det är ju det som är det konstiga. Så om han rantar runt på Madeleines bröllop utan gradbeteckningar, så kanske det inte var som alla uppfattade först då. Exakt. Att alla uppfattade att han var så jävla kaxig så han behövde inte ens ha gradbeteckningar. Utan han visar vem som bestämde. Det kan ha varit något annat. Han visar vem som bestämde, ja. Så kan man absolut säga. Så kan man ju säga. Det skulle man kunna göra faktiskt. Men så här vi lite närmare eftertanke och sett till det entourage som fanns i samband med det här bröllopet inom förvaltningen. Så fan vet alltså om inte det här var i säck innan det kom i påse. Det är inte helt möjligt.
Och sen, och det är ju länge sedan när fan gifte Madeleine så här. 13 kanske eller? Jag vet inte. 15? Ja, jag vet inte heller. Men det är ju fan ett gäng år sedan. Ja. Men vi har varit inne på det förut liksom, att de kanske inte haft så jävla mycket att säga till dem på det hela fotot. Kanske inte det, nej. Kanske inte det. Skulle kunna vara så. Ja. För det, ja, det är ju ett, det är också ett ganska lätt resonemang egentligen. Mm. Om du ska, ja, det, men hela kungahuset är ju liksom en konstig variant där de sitter där med sin abolitionsrätt. De har ju möjlighet att styra som en nödventil som någon kan ha använt sig av i tid och otid. Mm. Fast det har de ju inte gjort. Nej, det har de ju inte gjort. De har möjligheten men de har aldrig använt den. Och jag menar en möjlighet du kan använda som du inte behöver tala om för befolkningen att använda. Och man har strafflighet dessutom. Ja. Vad ska man säga? Vad fan ställer det hela det, här, det svenska juridiska systemet någonstans? Man kan ju säga så här. Skulle det finnas en liknande struktur och strukturell funktion i Japan, då kan man fatta varför den där åkte hem. Mm-hmm. Det kan man fatta. Mm. Yes. Ja. Vem är militär och vem är inte militär? Ja, ja, det kan man ställa sig frågan. Ja. Jag tänker på Arjas, vänta, hon sa. Ja, ja, jag säger man. Den är du, den är ja, jag, levande charade. Ja, men precis. Men alltså med det sagt så igen, jag kommer tillbaka till det där. Det där är en jävla viktig fråga. Vem är du? Ja. Och vem kan svara på den frågan? Ja. Det är inte svårt att räkna ut. Nej. Inte svårt på den sista frågan där alltså. Vem, ja, kan svara, och det är ju lite sådär bra det här, för det verkar ju så att man har ju, verkar vara som så att man har utarbetat då en strategisk plan för hur det här ska skötas i respektive varje land då alltså. Hanteringen i förhållande till det rättssystem som råder. Mm. Och det är naturligtvis... Ja, rättssystem och kultur eller social formatering. Ja. Så. De två sakerna. Målet måste naturligtvis vara att vi ska ha en republik, kan man ju tycka då, eller så får vi väl välja kung då. Det gör väl kanske ingen skit, det kan ju vara en bara. Så vi kan kalla statsöver för kung, det är inga problem. Ja, men det kan vi välja kungen. Det är att man ska väljas, ja, det är sådär. Det som är, ja, så. Sen kan du kalla och vi väljer vad du vill. Ja, visst vet du. Och sen ska väl då, det måste ju fortfarande vara en maktdelningsprincip då. Absolut. Och då måste det där kungeriet måste vara någon form av kontrollfunktion för övriga då. Ja, man måste ha... Och det får absolut inte vara ärftligt. Nej. Ja, nej, det gör det inte. Nej. Jag tycker vi ska gå på merit. Ja. Ja, i ett nyligen publicerat inlägg på sociala medieplattformen Truth Social berömde den tidigare presidenten Donald Trump analysen och kommentarerna som Dr. John Halper-Hayes gjorde under en nyligen gjord intervju alltså. Och, ja, hon sa en hel del intressant. Ja, hon gjorde ju det alltså. Och man får ju säga så här att hon sitter ju alltså i försvarsdepartementet och säger liksom att de har all information och de har dokumenterat allting det här alltså. Jaha. Ja. Och, det vet jag någon annan som har sagt länge också. Ja, sådär alltså. Ja, konstigt faktiskt. Det är konstigt om man inte förstår att det är ett stort globalt folkbildningsprojekt. Ja. Det är konstigt. Förstår man det så är det inte alls konstigt, ja, utan det är fan. Och hon säger ju då uttryckligen då i det här att hon fördjupar sig i det här med exekutivorder 13848 som antogs av Trump den 12 september 2018 med argumentet att den var utformad för att bekämpa utländsk inblandning i amerikanska val med fokus på 2020 års val. Ja. Och så kommer vi tillbaka till det här USA Corporation och vi kommer tillbaka till det här som du och jag pratade om senast där med HMS Ulysses, där, eller US, alltså presidenten Ulysses, alltså Ulysses Grant. Alltså. Gotcha. Ja, och sen den här boken om den här jagaren som gick av och gick i botten och det där. Ja, du pratade om det. Ja,
Det är ju liksom, det är ju omskrivningar för det här då. Han kämpade ju som det var. Och ja, just det, den här Alistair McLean-boken. Ja. Ja. Så ja. Och ja, hon säger att Donald Trump, han har för, ja, förklarat sin avsikt att upplösa det där företaget då och återföra det till sitt tillstånd som republik alltså. Under ett möte med drottningen av England alltså. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, men alltså det, ja, det ligger säkert massor i det. Hon kanske bara ljuger lite. Ja, det skulle, det är ju alternativet då. Ja, Donald Trump, han hyllade ju det här naturligtvis och skrev då på Truth Social att Dr. Jan Halper-Hayes är fantastisk. Alla måste se hennes intervju om valfusk med den stackars spånkorgen som blev förnedrad av henne då. Och tack Dr. John för att du la ut det här mästerverket för allmänheten. Ja, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det enda jag rekommenderar folk att lyssna på vad hon säger. Mm. Take it to heart. Så kan man säga. Mm. Men ja, igen, så det är fritt val. Man kan lyssna på det här och så kan man ställa sig på hans superfansida där och tycka att det är nog inte så svinkul att vara prostituerad nu. Nej. Faktiskt. Det är faktiskt inte. Vare sig i England eller... Nej, det är inte det. Faktiskt. Ja. Och det, voilà, är ju tråkigt naturligtvis. Voilà. Ja, det kan man väl säga. Men det är aldrig för sent att ändra sig. Mm. Ja, frun fick jobb när Stenström lämnade, ja. Ja, visst. Ja. Jag vet inte om... Ja. Jag vet inte, förstår inte riktigt hur det ska se ut om det ska mer... av liksom av samma självklara. Ja, det ska nog mer och mycket. Jag såg Stensö gjorde en rolig grej igår för han tittade ju på nyheterna och han sa han pallade ju det. Uh-huh. Och då han tittade han var tvungen och då stod en nyhetsläs eller det var en hon som stod där och läste upp nyheterna då och då stod hon att det var ett kärnkraftverk som brann på kärnkraftverk som brann på Gotland. Och jag menar, hur fan kan en människa stå och säga sådana saker utan att reagera själv? Ja, men det kan man väl... Det är fan helt obegripligt egentligen. Och dessutom ska hon föreställa då liksom att vara nyhetsuppläsare då på... och kan kläcka ur sig en sån sak utan att reagera själv. Vad fan vet de inte vad man säger, eller? Ja, jag vet inte. Det verkar konstigt. Och Magdalena Andersson, på tal om Stenström, där måste inte hon ha känt till lite om vad han höll på med och kanske undrat vilka jobb han hade och sådär, så att han inte hamnade i något som kunde falla tillbaka på henne. Eller nej. Han var ju hennes statssekreterare i alla fall. Ja. Så jag vet inte, det verkar som att det verkar hopsyltat på något vis det här. Eller? Sådär. Något. Det är ju inget stort land som har gällit det, så de flesta känner varandra. Ja, men precis alltså. Ja. Nå, vi får den optik vi behöver. Den här ja, men det då kan man väl säga. Ja. Den israeliska banken Banca Monte di Paschi di Siena som grundades 1472 går lite knackigt nu. Och den här har jag följt i... Inte 550 år, men i alla fall rätt många år. Det är inget nytt namn för dig, om vi säger så. Nej, det kan man se som... Den där kan man se som en riktig kanariefågel, alltså. Ja, visst. Man undrar lite vad en sån gammal bank... Vad fan sa de världens äldsta riksbank startade? Men då var de redan 200 år gamla. Jag tyckte de var bra. Eller vad? Jag vet inte, men de där som startade Riksbank kanske hade mera reguljär... Eller jag ska säga militär, det behövde inte varit reguljär. Det var förmodligen köpeknäktar alltså. Det var det väl, tror jag. Ja. Det kan ligga något. Ja. Ja, det är som... Och sen är Putin lite missnöjd med Carlsberg. Ja, det är ju lite roligt. Faktiskt. Rundligt den där danska ordet, öljätten alltså.
Faktiskt. Mm. Ja. Det är ju Carlsberg är ju lite knivigt det där. Otto har ju varit där, vet du. Ja, Otto har varit där. Ja, visst vet du. Bara det att liksom det här med ukrainskan där som inte ville skaka hand vart ju lite struligt. Mm. Det kallar man sig här. Ja, vet du fan. Och hon hade ju fått ett löfte av någon som hon inte namngav att det var okej upp för sig. Ja. Så. Ja, det måste ju varit Otto då som var ordförande i internationella fäktförbundet. Han var ju den som... det är den första tanken som poppar upp i alla fall. Om någon gav henne godkännande så hon trodde på det här. Det bör ju inte varit någon lägre funktionär. Nej, det verkar inte som att det borde vara. Nej. Eller som är hon kanske så jävla korv. Ja, det är som jag sagt några gånger. Alltså, det Otto har nog... han har nog tass med när det här. Det verkar så. Det verkar som så. Det verkar alltså. Ja. Han har ju fattat, han har ju fattat en del märkliga beslut. Sådär. Hela möjligt att han små och det är lite skåpt kanske. Ja, det kan vara så. Det kan vara något skumt med det här tror jag. Mm. Faktiskt. Ja. Ja, det är ju konstigt. Det enda man kan säga egentligen det är liksom bara de är för goda i den åldern. Ja, eller hur. Ja. Den danska öljätten, ja. Mm. Den danska öljätten. Helt utan svensk påverkan. Helt den är helt oberoende av Sverige, tror jag. Ja. Det tror jag. Ja. Och Donald Trump som menar att det är fullkomligt symboliskt för förhållandet till Sverige. Eller hur fan menar han? Jättekonstigt, ja. Skumt, liksom. Skumt. Ja... Och Sverige visar miljardöverskott. Vad bra då. Ja, bra. Det är suveränt. Jag måste säga att det är en oerhört tålig befolkning. Alltså, som, utan, i de här svåra tiderna så sätter de ändå rekord i skatteinkomst för staten. Liksom. Bra jobbat. Ställ upp för fan för oss alla här nu. Betala skatten. Det första uppdraget till månen i den moderna Rysslands historia förbereds för avgång från Vostochny kosmodrom. Ja. Men inte det konstigt? En gång så kunde de åka eller köra det. Det var så lätt allting. Ja, inte ryssarna va? Eller de har inte sagt, de har ju satt grejer på månen så här, men de har satt folk. Ja. Men nej, det är det med måneriet liksom. Jag säger bara en sak, alltså Van Allen där. Ja. Men det är samma som, jag menar alla de här, vem fan var det som filmade liksom? Alltså, om nu Armstrong var den första på månen, vem fan var det som satte ut kameran som filmade honom? Hängde den på en arm ut? Men alltså. Fan i helvete. Ja. Och sen en annan sak. Om de säger att de åker upp där på månen och så landar de på månen, då jag förmodar att de har bromsraketer då liksom. Det bör de ha så inte fritt fall ner, speciellt i den låga atmosfären och sådär. Och sen kan vi skita de tekniska detaljerna, att de funkar inte bland annat. Vi säger att det är så. De landar med bromsraketer. Hur lång tid kan det tänka sig? För det ligger ett bra lager med damm där troligtvis. Ja men eller hur? Hur lång tid tar det innan det lägger sig igen på marken så överhuvudtaget? Jag i den låga gravitationen och grejer, men det är konstigt. Börjar man fundera lite på de här sakerna så är det många gumma grejer. Ja, faktiskt. Ja. Det är lite sådär. Och minst skumt är ju inte det där liksom att ja, men ni har åkt upp förut, ja men vi har slappat bort tekniken. Så då får vi vara glada att inte Ericsson slarvar bort sina kärnpatent så vi fortfarande kan ha ett internet. Jag fick en massa påstötningar igår, Conny, om angående det här med självbilden och självkänslan och självgranskningen och självets roll för er. Ja, men visst, vet du. Och om att man skulle... Jag tände inte någon cigarett där, nu vill jag säga det bara så. Det är orättvist som fan alltså. Då blir strejk härifrån alltså. Man ska ha en hobbylokal så man kan ta sig en rök och få köpa. Jag ska göra alla mys här redan efter. Jag sitter och kikar.
Ja. Nej, men det är ett tecken att du får sådana frågor. Ja, faktiskt. Alltså, på det, det var, och det är liksom en... folk, det klickar liksom till i någonstans nu. Och det kan jag säga så här, jag har upplevt perioder av mitt liv då jag har upplevt ett frånfälle av just det där klickljudet i omgivningen. Det måste inte klicka så mycket, har det verkat som, på alla håll och kanter. Alltså. Ibland säger du saker så jag liksom känner att jag bara ryser i hela kroppen. Eller? Vad fan, har han levt mitt liv eller? Ja, ja. Nej, men så är det. Ja. Så är det absolut. Och det kanske... Men det kan man väl säga så här. Det är ju, vi firar ju 10 år, du och jag, här snart. Och liksom... Ja, det var, tog lite längre tid än vi trodde bara innan det. Jo. Jag trodde faktiskt inte det skulle vara så jävla trögt att få folk att fatta att det där med pengar är hyfsat viktigt. Nej, men just den delen, det här med det själsliga och sådär, att det är liksom... Ja, nej, det är det tvärstopp överlag. Samtidigt är jag väl inte... Många människor är absolut intresserade av att prata om det och så här, liksom, med dem. Mm. De har inte tänkt så mycket på det. De har inga direkta resonemang själva om saker och ting. Ja. I min upplevelse av det. Alltså. Ja, just det här med liksom att vilja gå till botten med sig själv. Alltså. Ja, konfrontera det. Sina egna fel och brister. Mm. Ja. Alltså, du skulle ju egentligen ha just liksom stora tatueringar på dina egna svagheter på kroppen liksom sådär. Då är ju... Vad är... Och går där som ett vandrande varningsmärke liksom. Ja, jag har gjort det på sätt och vis. Jag har en massa jävla drakar och dödskallar på kroppen liksom. Mm. Dödskallar däremot, det tycker jag är otroligt bra faktiskt. Ja, ja, ja. Och det är mycket beroende på faktiskt att utan döden finns det inte mycket liv. Nej. Det är döden som är livet värt något. Liksom. Ja. Utan död så har du inget liv. Då har du bara något som är utan så livet för något. Ja. Det omvända gäller väl också lite grann? Va? Ja, självklart. Mm. Kan inte ha det en utan det andra. Liksom. Det är liksom en relativ värld bygger på det. Att motsatsen finns. Ja. Mm. Och det där är, det tycker jag är lite, det har vi ju pratat om förr, det med rörelse. Ja. Det är lite märkligt tycker jag, i den här relativa världen som vi lever i då. För vi vet ingenting som är helt stilla. Nej. All rörelse mäts relativt annat som rör sig. Vi vet ingenting som är helt stilla faktiskt. Mm. Det där är lite konstigt med tanke på. Ja, jag tycker nästan det värsta av allting. Jag tycker det är den här intellektuella ohedligheten som tycks genomsyra. All språkvård, det börjar ju där liksom. Ja, ja. Ja. Och har man tagit ifrån människors språket genom intellektuell ohedlighet och utformningen av språket. Mm. Ja, men då har man ju rätt så stor fördel alltså, om man nu tänker inte tala om blåsa man håller. Ja, men så ja. Mm. Ja, visst. Och det där är fantastiskt att liksom att det har gått klart så lång tid alltså. Mm. Alltså nu är vi nere på den nivån när man måste stå och skrika liksom att det brinner ett kärnkraftverk på Gotland på tv liksom. Och ändå konstaterar man att folk sitter lugnt i sofforna helt enkelt. Jag har bara hört en enda reagera på det där. Det var Stensson. Ja. Det är kanske ingen annan som ser det. Det kan vara så alltså, de har slutat titta. För det är någonting jag upplever så med många människor man pratar. De tittar inte längre på media. Nej, precis. Det gör alltså, de inte. Och det är ju bra, det är bra på ett sätt. För det är ju som motfärgelse. Tittar du på det så är du liksom felinformerad. Och det är ju sämre och oinformerad. Ja. Men frågan blir ju då, men vad tittar de på istället då? Vad fyller de med sig istället för den här skiten? Liksom? För det är ju ändå som säger till sist och syvende att du får inte ut mycket mer än det du fyller där, ne? Ja, här så är det ju. Så är det ju bara, va? Ja, men det är jättebra att sluta titta på TV på nyheter kanske, eftersom de bara ljuger och skarvar och har så, men det är ju inte så mycket bättre att byta ut emot Paradise Hotel om och så. Ja.
Ja, jag vet fan. Nej, det är inte lätt att veta. Men det jag vet är att det här onsdagsmyset är till ända. Det vet jag. Mm. Och det jag vet att det snart är fredag. Det är det. Det är det. Men innan det blir fredag så blir det torsdag. Ja, det är det. Och då ska du göra ett hälsomys, vad det heter. Ja. Vad är det som du uppe? Prata om muskler och muskelfibrer, ja, och kontraktioner och... ja, olika saker, ja, i de här sammanhangen. Stretchdelen och ja. Du har bråda dagar. Ja, jag ska hinna med en inspelning på fredag kväll. Ja, sägs det. Men nu vet, ja, vi får se om jag hinner med det. Men... det gräser. Nej, det gräser, ja. Det gräser. Med det, kära vänner, så tackar vi för oss idag. Och sen, ja, och så... vi tackar er alla för allt ni gör. Och... ja. Det är också liksom, det är en liksom, ja, utan folk som hänger på sig. Jag hade gjort det ändå så, men det hade inte varit lika, ja, det hade varit tröjare. Så är det. Ja, kära ni, vi syns på fredag, så önskar vi er en riktigt, riktigt trevlig piglördag. Absolut så. Ha det bra. Okej, hej. Hej.